I'm feeling sadly for my own. Nej. Hallå allesammans, det här är Official FPS här idag med avsnitt 13 på Ultra Hardcore Survival. Förlåt hörni, jag ber hemskt om ursäkt för att jag inte har lagt upp någon video på 3 dagar. Oh no, why have you didn't do that? Jag har inte gjort det därför jag har varit med kompisar och ja, alltså jag har bara inte hunnit. Jag har varit på pingis idag så tänkte jag bara, jag lägger upp en video. Kul. Så förlåt för det. Jag hoppas att ni tycker det är okej ändå. Jag ska försöka lägga upp. Ni får gärna skriva om jag ska köra Sims. Det får ni skriva i kommentarerna. Och om jag ska köra något mer sånt här Saints Row till exempel. Eller något spel. Eller testa på något nytt spel. Alltså. Då tänkte jag att vi ska fortsätta med vår väg. Om vi har gravel till det. Och det har vi. Vi har gravel. Nu undrar vad det som låter i bakgrunden. Jag har bytt ställe också så det där kan vara därför också. Alltså jag har inte hunnit koppla in allt. Ska vi se om detta räcker. Jag tänkte bygga detta denna gången till någonting ni sa i kommentarerna. Men jag ska bygga. Så det blir bra. 3 till bara. Okej, och det kan jag göra så här. Så ja. Så. Jättebra. Faktiskt, tycker jag i alla fall. Alltså vi har inte hittat en grotta. Jag känner mig väldigt så här dissed out. Varför får vi inte hitta en grotta liksom? Men vi får se. Jag vet inte vad jag ska göra. Just det, jag tänkte bygga här. Har inte jag sett den här kolen? Jag har inte sett den här kolen. Och det är väldigt strömmigt här, jag vill inte ta den. Det får vara min hedliga kol. Alltså, den man typ tar om man verkligen behöver något. Alltså en kol då menar jag. Ska jag utforska lite? Ska jag göra det? Jag vet inte. Därför jag behöver mer trä till... Jag vet jag tänkte göra. Jag tänkte bygga här fortsättning och sen ut ännu längre här borta. Så jag behöver jättemycket ekträ. Och sen så tänkte jag har inte så mycket att göra på de avsnittet i och för sig. Därför, jag vet inte. Det känns bara som att jag har ingenting att göra. Jag kan inte lägga ut videos. Alltså det går bara inte. Det är jättesvårt nu. För det står bara att det är dubbelriktat. Och det kanske jag gör i och för sig. Men dubbelriktat om du undrar vad jag sa. Ja. Vad ska man göra åt det liksom? Jag har ingenting att göra åt det. Hälften av dem ska bli bridgewood. Berätta då. Om du undrar var jag kommer jag från Sverige. Nej, jag vet inte. Jo, klart jag vet var jag kommer ifrån, men jag vet inte om jag ska säga det. Jag kan säga en sak. Nej, det kan jag inte alls. Förlåt. Tekniskt. Hittar jag ett grotta? Nej. Jag glömde det jag snackade om. Det är lugnt. Den. Och sen tänkte jag bygga ut lite mer här borta. Ut med 3. Vad det var. Så. Och så tänkte jag 2, 3, 4, 5, 6 utåt. Och den ska vara där. De måste gå och inte krossa varandra för då blir det fult. Ja. Det får nog räcka för idag hörni. Jag hoppas ni gillar videon och tack så hemskt mycket för att ni kollar och jag hoppas verkligen att ni har haft det bra. Och klara utan videos lite taget för jag kan inte. Jag kan inte lägga ut. Ja. Hej då hörni.